Jag hade ju en kund som jag hade som heter Jenny Rune som jag visade den här maskinen för. Och så sa han, men du måste ju ta kontakt med Cayenne. Det vore fantastiskt att använda vid förlossningar. Att ha en sån här maskin då som man brummar folk, som du kallar det för. Och hur träffas vi? Det var, så ringde jag till... Nej, alltså jag brukar berätta att jag blev headhuntad. Headhuntad? Ja, utav dig. Därför att du hade haft flera kvinnor, tror jag, som hade fött med mig och som hade då sagt att du skulle prata med mig. Ja, så tror jag det var började med. Sen träffades vi på en mödravårdscentral och du kom dit och pratade om den här apparaten och sen började du prata om fascian och jag kände mig som ett fullständigt bara fascian liksom, fascinerande. Och pratade, då sa du bland annat så här att om man ställer ett skelett så här så står det inte utav sig självt. För det är ungefär nästan vad vi får utbildning på. Utan då är det som att fascian är som ett spindelnät som håller alltihopa uppe. Och det förstod jag ju då. Och sen tänkte jag så här, kan aldrig rekommendera någonting till någon om jag inte själv har testat det. Så att jag var ju lite skeptisk. Jag tänkte så här, Så jag tänkte, jag åker till dig då och så får jag se vad som händer. Och jag kan väl säga att jag fick... biverkningen dagen efter, det var träningsvärk. Behandlingen var helt gudomligt. Och sen när jag var liksom ut och gick med hunden nästa dag så var det som jag hade en ny kropp. Och sen, jag har varit på flera behandlingar på olika sätt liksom. Och så brukar det ta några dagar och sen är det tillbaka i gamla hjulspår. Så jag var väldigt så här liksom, hur är det idag då? Och det var förändring. Sen tror jag att jag sjönk tillbaka lite grann. Och så kom jag ju några gånger till. Och jag kommer ihåg sista behandlingen. När du sa att jag skulle resa mig. Jag kände mig som en pannkaka. Liksom som platt pannkaka som låg så här. Och jag tänkte, hur ska en pannkaka kunna resa sig? Men det gick. Ja. Och sen så någonstans i allt det här så nämnde du att du tyckte att det skulle vara bra att man kunde ersätta epiduralen med den här brumapparaten. Ja, tänkte jag. Det var ju stora tankar, men intressant samtidigt då. Och sen så lånade jag en apparat under en längre tid och så gick jag runt till massa människor och brummade dem. Och jag hade en rolig, hon håller på att utbilda sig till läkare. Hon har fött 5 barn och 4 med mig. Och då kommer ett sms så här. Vad har du gjort med mig? Diafragman är nere i bäckenet. Den tyckte jag var helt underbar. Ja, och sen så... Ja, sen har det varit problem för att jag har nästan bara omföderskor som föder hemma. Och att då komma med en gammal apparat så här när de håller på och ska föda, det går inte. Nej, liksom man kan inte komma med några nya grejer då. Nej. Det tar som förut. Ja, precis. Det ska vara som det har varit och så vidare. Va? Så att det är lite svårt. Men då började jag göra som så att jag tog med apparaten på förbesöket. Och så brummade de lite grann. Och och då blev de ju liksom bara... Ja, och sen så sen var det att under oktober till exempel nu 2017 så var det så många så att det var liksom, jag for som en skottspole så det behövdes tid. Men då föddes tanken på att förstisar är bra. Guld. Och sen så blev det då att jag hade min lilla Ulrika som jag tog emot när hon föddes för hur många år? 28 år sedan. Då tänkte jag ska testa på henne. Och då tog jag med mig brumapparaten. Och jag behandlade Ulrikas mamma också. Just det. Det var helt otroligt. Ulrikas mamma, hon är opererad för framfall. Och när jag var som mest entusiastisk över det här att jag hade själv fått en ny kropp, då ringer hon mig så här: hallå, jag har fått framfall. Och så är hon ju opererad, förstår du? Och jag kände bara, vad ska jag säga? Jag vet inte vad man ska göra. Men då tänkte jag kan ju prova att brumma. Så jag sa, du kan väl komma till Hans och brumma väl lite. Efter 2 behandlingar så är människans framfall borta.
Jag ringde upp henne och frågade hur är det? Och då lät hon, du vet, så här som när saker har blivit bra. Då har man liksom glömt bort att man har haft ett elände. Ja, visst. Vad menar du? Ja. Ja, hur är det med framfallet? Ja, så det fick jag till svar. Nej, Det är borta. Ja. Nej, helt sådär obegripligt är det. Men du har ju som en grej som du vill att folk ska vara närvarande när de föder. Att man ska försöka, och är det inte så att det är kanske det man gör? Man blir lite mer avslappnad. Man kommer längre in i kroppen. Jo, kanske. men det är ju det som är lite roligt. Att en del som jag har brummat då, så brummar jag här. Ja. Och så känner de i tån på andra sidan. Ja. Och det är ju intressant. Ja. För det är ju det som är guld, att man kan få kvinnorna att komma ner i sina kroppar. Istället för att vi har en jättestor grupp kvinnor som är de har läst och läst och läst. Ja. Och så är de uppe i huvudet under hela förlossningen. Ja. Och sen så till exempel om de då är öppet 8 centimeter. Nej, men det stod ju i boken att jag skulle vara 3. Ja. Och så blir det Ja. Men brumapparaten får ju ner oss I kroppen. Ja. Det är ju en guldgrej.